Roland. Vad gör du här? Jag skulle vänta här bakom scenen. Det där är bakom kulissen. Du skulle vänta bakom scenen där logerna är. Jaha! Ja. Ja, för bakom scenen där fanns det både kaffe och kakor, ja. Men här fanns ingenting. Det fanns bara ett gammalt mixtativ som smakade lite salt. Nej då. Kom igen bara. Ni har fått skivkontrakt och ni är ute på turné. Ja, just det. Det går jättebra för oss just nu. Det går bra för er. Ja. Ibland kommer det publik och ibland är till och med någon som dansar. Och när vi kommer ut på parkeringen, då är det oftast bara ett däck på turnébussen som är sönderskuret. Nej, men vad roligt. Vad är det roligaste då med det här nu? Med att vara på turné? Ja. Det är det att man får komma ut och se så mycket. Ja, kul. Vi har ju tv i bussen. Ja. Vad är största skillnaden då? Mot förr? Ja, mot innan ni stod innan genombrottet. Ja, då spelade vi mest ute på parkeringar och sånt. Ja, på City Stormarknad och så. Oj, ja. I den där kuren där man hämtar kundvagnar. I den? Där inne spelade jag. Det var lite besvärligt på kvällen när alla kunder skulle lämna tillbaka sina vagnar. Ja. För varje kundvagn, de tryckte in så han blir längre och längre bak där inne. Vår förra basist förlorade vi på det sättet. Va? Han blev ihjälklämd i kuren på Citygross i Arboga. Nej. Vi hade kunnat rädda honom, men vi hade ingen 5 krona. Det var för lossvagnen där. Vi har aldrig några pengar. Nej, ett tag var vi så undernärda, så trummisen, han behövde inga trumpinnar. Han kunde spela direkt med sina underarmar. Och ingen turnébuss, utan vi åkte kommunalt. Va? Om vi var här i Stockholm och skulle till Malmö dagen efter, då tog vi bara tunnelbanan till Norsborg och så gick vi därifrån. Gick till Malmö? Det måste ju ha tagit hur lång tid som helst. Ja, framförallt för trummisen. Han hade så mycket att bära. Så han fick gå 2 vändor. Oj. Men han fick vi ju skjuts några kilometer. Ja, det var skönt. Av polisen. Alltså. Man får inte gå på E4. Nej. Men du, nu är väl allt det där ändå historia. Ja. Nu har ni ju fått, ni har fått kontrakt, skivkontrakt med Bert Karlsson. Titta. Oj. Ja. Titta. Bert Karlsson förbinder sig att ge ut en skiva med Rolands orkester. Sam står för utgifter på aktuell turné. Ja. Men du, det är väldigt mycket finstilt. Har du läst allt det där? Rolands förbinder sig att utan ersättning ställa upp på 54 skivsigneringar på Köpcentrum. Samt sköta lokalvård på Centralskolan i Ulricehamn. Oj. Löbergs Lillehallen i Karlstad, Skara Sommarland samt Umeå kommun. Skulle någon i Roland spela fel under ett framträdande äger Bert rätten att konfiskera vederbörandes tillgångar samt barn. Dessutom ska vederbörande bestraffas fysiskt genom offentlig piskning på Skara torg. I samband med köpmännens dag då det också delas ut ballonger till barnen. Du, det här var inte så bra. Men du, jag tror att Bert är lika lurad som jag, för han har ju också skrivit på. Men det är han som har skrivit kontraktet. Ja, men han kanske inte har läst det. Roland förbinder sig att iakttaga största diskussion angående detaljer i detta kontrakt. Vid offentliggörande nämnda detalj. Hur många tittare har det här programmet? Närmare 2 miljoner ska jag nog tro faktiskt. Räknas det som offentligt? Ja, jag nedrans. Vid offentliggörande nämnda detalj ska Roland betala skadestånd på 17 basbelopp samt vara Berts bitch. Ja, vet du vad? Vi gör så här. Jag tar hand om det här. Tant jurist ska hjälpa dig med det här sen. Vad jätteskönt. Ja, hon hjälper dig. Jätteskönt. Men nu får ni spela en låt. Vad får vi höra? Nu kommer en gammal godin som heter det doftar lite fräckt om din andedräkt. Ja, bra. Dans. Jag bjöd upp dig.
på solsken. I OST jag såg ett famlande, ramlande, ångande låt.